Alexandra och Javaro. Har även passerat hinder nummer 6 felfritt. Shit, hon ligger ju bra till alltså. Oj, härligt. Det där så konstigt ut. Jag sätter mig här, jag orkar inte stå. Och där har Alexandra Rosmark och Javaro även klarat av hinder nummer 7 och 8. Nästa ekipage är startnummer 228, Alicia Gajo och Lorien Arwen, som tävlar för Polisellies RK. Alicia och Lorien Arwen ligger på placering nummer 2 inför terrängen efter dagens hopp och dess resultat. Det där hon skulle... Alicia och Arwen har passerat hinder 1 och 2 felfritt. Då förlorar hon ju tid, va? Mm. Är det? Mm. Och Alexandra Ostmark och Javaro fortsätter. Vi åkte 6 eller 8 lite mot det. Gick upp kvart över 4. Och vi har en liten toppstrid på terrängbanan just nu, eftersom Alexandra, som just har passerat hinder nummer 11, ligger på en tredje plats efter hopp och dressyr, och Alicia och Arwen, som just har klarat av hinder nummer 3, ligger på en andra plats. Heja på nu! Vi ska igenom den där, va? Nej! Hej morsan, nu står du för. Det visste jag, ser du. Du kände det på mig. Nästa ekipage nu går. Så bra.